seem crazy what I'm trying to say. Sunshine, she's here, you can take a break. Hot air and balloon, I can go to space. We feel like I don't care, baby, by the way. Cause I'm happy, clap along if you feel like a room without a roof. Cause I'm happy, clap along if you feel like happiness is the truth. Cause I'm clap along if you know what happiness is to you. But clap along if you know that's what you wanna do. Combat news, talking this and that. Well, give me all you got and don't hold it back. Well, I should probably warn you, I'll be just fine. No offense to you, but don't waste your time. Here's why. Cause I'm happy, clap along if you feel like a room without a roof. Cause I'm happy, clap along if you feel like happiness is the truth. Cause I'm clap along if you know what happiness is to you. But clap along if you know what that's what you wanna do. I'm happy, yeah, I'm happy. Cause I'm happy, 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 happy. Bring me down, cannot bring me down, my love's too hot. Bring me down, cannot bring me down. Cause I'm happy, clap along if you feel like a room without a roof. Clap along if you feel like happiness is the truth. Clap along if you feel like that's what you wanna do. Petter med låten Happy. Varsågod Anders Bagge. Ja, du Petter. Manlig rockton och storband, det har ju blivit en klassiker. Man tänker på Robbie Williams och inte minst faktiskt Andreas Weise som sjunger det riktigt bra. Men om man då jämför med just en Robbie Williams så saknar jag lite det entertainmentet som fortfarande känns lite som att du inte har riktigt koll på alla armar om ute och flyger. Men det är ett stort steg framåt. Visserligen så gick den lite lång, det gick ju långsammare låten än originalt nu, så du kunde ha hängt mer på tonerna. Det var inte en superstart från din sida, men en jäkligt bra start från bandet. Ja, Petter, jag tycker att du sjöng helt okej. Okay. Jag tycker din utstrålning var helt okej. Okay. Men däremot känns det inte som du har kontroll på ben och armar. Det är lite som Anders säger. Det sticker iväg. Och du bytte mick från hand till hand, tror jag, 50 sekunder. Men det är min grej. Ja, men det blir ett osäkert intryck. Det blir ett osäkert intryck, så jag hade önskat att du hade gått igenom och haft ett mer genomtänkt nummer. För det känns lite som att du inte vet var du ska ta vägen. Och då blir det flamsigt på scenen. Det blir inte genomtänkt, det blir ofokuserat. Smart låtval, sjunger skitbra och du ser förbannat snygg ut ikväll. Det håller jag med. Hörne, jävligt snygg. Du och jag en dam kan gå på dejt ihop, kan jag säga. Men på den här nivån vi är nu på då kan vi inte ha kalvar på grönbete, Spring King och fladdra på det här sättet. Du har inte kontroll över din egen koreografi och de här mikrofonbitarna gör mig bara nervös. Det är inte en ball grej, jag är ledsen Peter. Och därför kommer du ändå leva farligt ikväll, för jag tror de andra kommer vara proffsigare än vad du är. Så är det. Yes, tack.